Känns skönt att rulla mellan fingrarna. Lugnande på något sätt. Det var inte planerat att jag skulle skära av fingertoppen på dig. Måste hålla mig till protokollet. Jag måste ha koll. Får inte bli för spontan. Men det känns skönt att få klämma på det. Men liksom, fingertoppen är varken blodig eller kladdig. Den är snarare torr. Fast den är inte för torr. Den är precis lagom spänstig.